Hur stor är då sannolikheten att dra en spader om jag drar ett kort ur en kortlek? Och är det så här att En kortlek innehåller fyra stycken färger och det är 13 stycken spelkort i varje färg. Så Sannolikheten för spader, då som är en av de fyra färgerna i en kortlek, vi har ju spader, klöver, ruter och hjärter. Så Sannolikheten att dra en spader det är då 13 stycken spelkort av 52. Sådär. Och 13 av 52, 13 är ett tal som är delbart med 13 och 52 är ett tal som är delbart med 13. Så det här är detsamma som en fjärdedel. Så sannolikheten att dra en spader det är 1 på 4.